Det är någonting med våren, säger Mademoiselle Loiseau och skakar på huvudet. Det låter som Vivaldi, men lägger man örat till så hör man att det är ingenting annat än Brahms tredje symfoni. Inte luktar det gott heller. Hösten doftar nyfödd ulltuss. Våren luktar gråt. Känner du? Isabella känner ett stick i bröstet. Det har gått en vecka sedan hon lämnade skolgården och kände att hon aldrig någonsin skulle orka sätta sin fot där igen. Sedan dess har hon legat på Mademoiselle Loiseaus soffa och halvsovit mest hela tiden. Hon har ingen ork till någonting. Inte ens till att kvista ner till Boulangerie Bouboule och köpa en sockerbrioche. Ingenting hjälper. Inte ens Mademoiselle Loiseau. Inte Isis. Inte Senorita Cha-Cha-Cha eller Plum. Varken läppstift eller klackaskor. Men hon tycker det känns orättvist att skylla på våren. Isabella kan inte förstå varför Mademoiselle går så hårt åt den här årstiden.